Ja, hej och välkomna till Neuros FC Forum. Idag sitter vi här med en fotbollsspelare från klubben och han kallas för Generalen. Vi ska helt enkelt ställa massa frågor till honom. Det är massa roliga frågor om vad som har hänt och vad som inte har hänt under säsongen. Och välkommen. Tack så mycket. Härligt, härligt. Du har spelat nu 4 säsonger. Hur känns det? Det känns bra. Som sagt, jag har spelat här i 4 år. Och det blir bara bättre och bättre i klubben, så det är väldigt bra. Ni spelar ju Division 2 nu, vilket klubben aldrig har gjort. Hur kan du resonera den resan? När jag började när vi låg i Division 4 och det gick väldigt fort där vi vann 2 divisioner i rad. Mm. Och från en början så spelade jag mest, ja, men jag tänkte jag vill hitta tillbaka till glädjen med fotbollen. Mm. Så Neuros var en perfekt nystart för mig. Och ju mer åren gick så blev det bara mer och mer seriöst och det är grymt. Ja. När du säger vill jag hitta tillbaka och så, hur hittar du klubben, eller var det klubben som hittade dig? Vad var det som Det var både och. Jag är från Sätra i ursprungen då, jag har bott där i 18 år. Så Neuros kom ju från Bredning Sätra och jag hade många bekanta som spelade i Neuros just då. Som frågade om jag ville hjälpa dem att avancera i seriesystemen, och jag tyckte att det lät väldigt intressant. Berätta lite grann om den när du precis började första säsongen lite grann. Hur skulle du... Det mesta är annorlunda jämt emot nu. Det är en helt ny styrelse nästan. Spelarna är ett helt nytt lag, så det har gått uppåt kan man säga. Mm. Ni ligger ju också 3 i tabellen just nu. Serien är inte slut än, ni har en match kvar. Har du räknat med det eller? Ja, jag räknar alltid med att komma toppen av serien. Men inför i år, vi hade väl nästan 10 nya spelare och det tog sin tid att få ihop laget, men sen när jag såg vad vi hade att ge så visste jag att vi skulle komma i toppen. Mm. Absolut. Det hände lite grann också, alltså första delen av säsongen gick det ganska bra. Sen vad jag såg i alla fall, andra säsongen var det lite mer förlora lite matcher. Eller vad tror du det kan bero på? Det kan bero på väldigt mycket. Vi är nykomlingar och första delen av säsongen kanske lagen underskattade oss. De började lära, efter andra säsongen så kanske de började lära sig hur vi spelade och det är mycket, det är svårt att säga. Sen fick vi en dipp och det är ganska normalt i ett lag att man åker på en sån. Ja. Ni gick inte upp till division 1 i alla fall, det var det vi vet. Vad tror du är orsaken? Det kan vara många, men framförallt tror jag att man måste ha tur. Mycket tur för att vinna en serie. Det är inte alltid bästa laget som vinner en serie. Mm. Man måste ha stolpe in istället för stolpe ut. Vi hade lite marginaler med oss helt enkelt. Och sen kom vi inte upp i den nivån som vi kan. Om man jämför med den första halvan av säsongen så vet jag att vi kan mycket bättre än vad vi presterade nu sista matcherna. Hur skulle du beskriva hela säsongen med 3 ord? Glädje. Vinnare. Och besvikelse. När du säger vinnare, vad menar du med det då? Nej, men alla matcher vi har vunnit tillsammans med alla runt omkring, planerna. Den glädje man får utav det. Du är en av de spelarna i truppen som har mest meriter, alltså. Du har från Allsvenskan, du har från Superettan, du har kört utomlands. Berätta lite grann om din karriär, vart du har spelat, vilka klubbar du har representerat. Jag spelade 5 år i Hammarby och gjorde ungefär 50-60 A-lagsmatcher med dem. Mm. Och sen vidare gick jag, spelade jag ett halvår ungefär i Skottland, i högsta ligan där, Dundee United. Och jag fick inte spela så mycket, jag gjorde en A-lagsmatch med dem, men det var en väldigt bra erfarenhet. Och därefter spelade jag i 1 år i Superettan, i Östersund. Så
Ja, jag har en lite erfarenhet i alla fall. Ja, du har haft en fin resa i alla fall. Hur kommer det sig att du spelar för Neuros FC som spelar i division 2? Och du har ju spelat nu 4 säsonger där. De har varit i lägre division. Vad får du att välja en lägre division när du håller en högre nivå enligt mig? Nej, det var precis innan jag slutade spela i Östersund som min tjej blev gravid. Och jag var så trött. Jag hade flyttat ifrån Stockholm i 2 år och kände att jag ville hem till Stockholm igen. Och vid just den tidpunkten fanns inte så mycket alternativ fotbollsmässigt. Det var några division 1-klubbar som hörde av sig, men det var inte aktuellt just då. Och jag ville helt enkelt hitta tillbaka till glädjen i fotbollen. Så jag tänkte att jag börjar om i Neuros. Det är 2 minuter därifrån jag bor och jag får en liten ny kick i fotbollen. Hur skulle du beskriva Neuros FC som förening? Jag tycker att Neuros tar oerhörda steg varje år som går. Och det är mycket familjär känsla i själva föreningen som jag gillar. Ja. Och jag tror att det är därför också som jag har varit här i så pass många år. Vad skiljer sig Neuros från andra klubbar som du har representerat? Ja, det är svårt att jämföra, men Neuros, vi har alltid haft en väldigt bra gruppsammanhållning. Mm. I laget och runt omkring laget, så det är en sak som jag verkligen tycker om. Varför tror du just Neuros har en sån... Man finns där för varandra och det som du berättade, varför tror du det är som det är? Det är så... Nyckeln är, det är så många som brinner för den här klubben. Utanför, det finns folk som kommer och fotograferar, folk som står och grillar på matcherna och folk som hjälper till och... Vi är fotbollsspelare som verkligen vill vinna varje match till vilket pris som helst. Mm. Så vi har fått en väldigt bra grupp. Precis. Vi har som sagt en match kvar efter det är säsongen slut. Vad är dina personliga mål till nästa säsong? Jag vill komma i toppen av tabellen först och främst. Men sen också vill jag utvecklas som fotbollsspelare. Jag fyller 29 år nu i januari, men det känns som jag har många år kvar att ge. Ja, när du säger många år, hur många år ska vi se dig spela? Nej, om jag själv skulle gissa på, i alla fall minst 34-35 håller jag. Garanterat. Okay. Men så länge glädjen finns där så kommer jag spela fotboll. Härligt, härligt. Ja, en fråga som jag brukar ställa, vad betyder Neuros för dig? Neuros betyder väldigt mycket. Jag har funnit ge väldigt många nya vänner. Och fotbollsmässigt, det var där jag hittade tillbaka till glädjen igen med fotbollen då. Så jag brukar kalla Neuros min andra familj faktiskt. Så men det betyder väldigt mycket. Det är ju snart uppehåll. Ni har bara en match kvar. Efter det kanske ni har några träningar till. Sen går ni på semester, vad jag vet. Hur ser planen ut för dig? Har vi tränat nu november ut? Är planen då. Sen har vi ungefär en månad semester. Jag ska bara njuta och ta det lugnt. Men hålla igång kroppen för att ladda till nästa år då. Och sen har jag bokat en solsemester med familjen. Så det blir bara njuta. Härligt. Vad blir det för semester då? Vi ska till Kap Verde. Det låter ju bra. Komma bort från regnet i alla fall. Det är ju härligt. Precis. Vem är Marcus Törnstrand? Hur skulle du beskriva dig själv? Just nu är jag en tvåbarnsfar. Som älskar fotboll. Spelar fotboll. Kollar på fotboll. Umgås med vänner och familj. Blir det mycket fotboll hemma också med tjejen? Tittar ni på mycket fotboll eller kommer det överens där? Jag försöker kolla på så mycket som möjligt. Men ibland krockar det med allting. Men hon är snäll. Hon låter mig kolla. Vad ser du dig själv
om 5 år, du är ju 29 som du säger, snart är du 30. Vart är du någonstans i karriären? Jag vet, kanske material eller neuros, men jag har ingen aning. Nej, jag vet faktiskt inte. Ja, då, ja. Ska du... Nej, men du håller i alla fall. Det är väl du känner att du håller... Man vet aldrig, du kanske blir en tränare eller... Ja, absolut. Har du haft sådana tankar att kanske... Just för tillfället, nej. Det är inget som lockar mig. Men som sagt, så länge jag känner glädjen och att jag har kul när jag spelar fotboll, så kommer jag spela. Och göra allt för att vi ska vinna. Vi har ju Serdar Gemici som är kapten, som har tagit den rollen. Vad tycker du om det? Hur tycker du han har tagit den där rollen som kapten? Fotbollsmässigt vet vi alla att Serdar är en underbar fotbollsspelare. Och som kapten tycker jag han har varit världsklass. Han har burit laget på sina axlar verkligen, tycker jag, det här året. Och utvecklat det på ett väldigt bra sätt. Så... Isart är en grym kapten efter Baran, som vi hade tidigare då. Så han har tagit den rollen på bästa sätt, skulle jag säga. Vinner vi hela Division 2 nästa säsong? Det blir tufft, men ja, jag tror att vi gör det. Hur bra koll har du då på de lagen som kommer att gå upp nu? Nu kommer ju finnas ett par lag som har trillat ner från ettan till tvåan. Hur bra koll har du på dessa lag? Eller har du ens följt, eller har du ens tittat vilka som kommer att ramla ner? Eller har du fokus bara på Neuros just nu? Om jag ska vara allvarlig så har jag, just nu har jag bara fokus på Neuros. Och jag vet, gör vi det vi kan göra och spelar den fotboll vi kan och får ut upp till 100%, så kommer det gå väldigt långt. Härligt. Jag hoppas också, och det är min största önskan, att Neuros FC faktiskt nästa säsong tar klivet upp. För det har vi förtjänat faktiskt, helt ärligt. Det är lite synd att vi inte har lyckats med det. Men samtidigt är det också en bra erfarenhet för oss som klubb också, och som fotbollsspelare också. Att ni har fått känna av nu hur Division 2 är. Nu vet jag att du har haft ändå erfarenhet av klubbar från högre upp, men vissa spelare har inte ens spelat det. Så det är ändå en bra erfarenhet för oss, och det är vi i alla fall glada över. Innan vi avrundar här också, har du någon hälsning till fansen, supporterna? Jag tycker att ert stöd det här året har varit 100%. Det har varit mer än bra. Det har varit världsklass. Och jag hoppas att ni fortsätter komma på våra matcher, och ni ska veta att ni betyder väldigt, väldigt mycket för oss spelare och själva klubben. Utan er hade vi aldrig legat där vi ligger i år. Så fortsätt komma på matcherna, så ska vi ta det här klivet tillsammans. Tack så mycket för att du kom hit. Du tog ut min tid. Ja, tack själv. Det var allt för idag. Vi tackar så mycket för Marcus. Och vi hoppas som sagt på nästa säsong. För då ska vi upp alla fall tillsammans med er hjälp. Alla supportrar. Tack för idag.